Här var det problemet. Men fy fan, den fick jag på mig. Nu är det kört. Vad gör du? Live är du? Jo. Är du på live? Jag är på live. Kul. Och Jonas skriver hejs. Hello. Hello. Jag vet inte om de hör oss. Vi måste prova lite. Hör ni oss? Hör ni mig? Hör ni mig? Då är bara frågan var Nina är någonstans. Nina hon är på semester. Hon som skulle ta tag i det här. Exakt. Snyggt. Du, Nina, om du slår igång den här liven och tittar lite så är frågan om det hörs från telefon eller från mikrofonen. Det är min fråga just nu. Ja, men det funkar ju, eller? Nej, men det vi vill höra nu är när Steven pratar när vi står här. Du måste liksom ha ljud på för att höra. Tjena, hej, varmt välkommen från semestern. Men vad tror du själv? Jävlar vad du hör. Fast du är en sån mummelkille. Exakt. Vad tror du själv? Ska du? Det här måste vi utreda. Du har varit på lite semester. Ja. Mm. Jo, men jag har varit på semester och jag har bett om en ursäkt både officiellt och inofficiellt. Offentlig ursäkt. Förlåt mig. Jag har varit ledig. Och ja, det var en jättedålig timing och ni vet allt sånt. Men det var som jag sa till dig, Nina. På lunchen. Jag vet inte vad sa han. Det var ju det han pratade med. Jag sa att nu bevisar vi bara att vi kan ju klara av oss. Han bara, vi har gjort en present till dig. Jag bara, men gud vad spännande, vadå? Han bara, vi behöver inte dig längre. Vi klarar oss utan dig. Ja, men tack då. Jag tyckte det var väldigt gulligt av min lillebror att inte behöva mig. Nej, men det var ju bättre än Emils alternativ i alla fall. Emil, vad sa du att du skulle göra med Nina när hon kom hem? Nej, du sa så här. Vi kör 2 veckors ledighet nu. Nu får Nina ta över 2 veckor. Eller var det du, Dennis? Jag höll med. Men grejen är, jag ska ju nytta nu och Max ska också nytta. Så att det här betyder att jag ska hålla i kameran. Så nu okay. Kan ni försöka vara lite snälla mot mig istället. Ja, förlåt. Men vi vill ju ha dig också med bild, så du får väl... Nej, men jag vill inte vara i bild. Får du köra mig? Steven sa dessutom att... Steven sa så här, jag tycker du är väldigt blek för att ha varit utomlands i 2 veckor. Vad är det taskigt sagt? Men alltså, förstår du hur länge och mycket jag har pressat för den här brännan som är obefintlig? Ja, men jag sa så till Max att du får inte filma för mycket nu på den här lilla bilen. Oj nej, då är jag på fel kanske. Nej, men det är väl det som vi har kommit till också. Det är därför vi har livesändning. Är för att vi har kört en hel vecka nu och monterat ihop den. Det enda vi har gjort det är och spart. Men vi har inte så mycket vloggmaterial. Det är väl dit vi har kommit. Vi alla hoppar på den här då. Och den här har vi även egna byggserier som man kan följa också. Den här men bilen. Men kan vi inte prata lite om liksom, vad har vi kvar att göra? Jag fick ju en lista av dig. Mycket av det på den listan har jag koll på. Men
Vi har ju en del kvar att göra inför Elmia. Ja, men absolut. Jag ska dra igen här. Jimmy håller på att snickra på koronettframskärmarna. Ja, vi kan gå där och hälsa på han alldeles strax. Men han får snickra i filare lite grann, tror jag. Du kan titta in lite grann. Jag tänkte dra igen, ja. Alltså där inne låter det ju hemskt mycket. Det är det som är att... Och våran tidigare livesändning så fick vi ju så mycket bannen att vi inte hörde vad varandra sa. Men det var... men inför Jönköping, har vi allt under kontroll, tror du? Alltså, det har vi ju inte sagt, tänker jag. Eller jag vet inte, vi kanske har sagt det, men det kommer ju komma ett nytt t-shirt-tryck. Exakt. Ett nytt tröjtryck. Ja. Och det kommer ju bli superkul att visa. Men vi har lite tidspress där att vi måste... Vi har fått första förslaget hur det skulle kunna se ut. Och jag hade lite synpunkter och så jag och Max har sett och diskuterat med den killen. Så att vi har någonting på gång. Det är jättebra på gång. Men vi hade lite synpunkter. När skulle vi få nästa förslag? Var det nu på måndag? Tryck. Precis. Så det är kanske idag eller på måndag. Det beror på vad han har för slags dagar om han har sån här vanligt. Eller sån här våra dag. Jag fattar. Alla dags jobbmänniska. Exakt. Exakt. Sen om det är 1-2 dagar när man är ledig eller 1-2 dagar när man faktiskt jobbar så får vi se. Ledig. Ja, 2 veckor när man är ledig. Men ta lite ledigt då. Vad skulle ni göra om ni var lediga? Vad här? Ja. Jag vet inte, jag har provat. Jo, jag har provat, men jag bygger steppen då. Men jag sa faktiskt att det är Fredrik. Han är ju här. Det får vi inte liksom med på något vloggmaterial den här veckan. Men vi har ju haft besök idag utav... Jag måste gå och kapa till sånt. Ja, men vi har haft besök... Nej, men jag har satt den där. Ja, vad bra. Så går alla liksom. Kan vi jag stå och prata? Jag pratar lite med dig. Åh, kan du prata med mig? Klar jag blir. Hej Nina. Hej. Du, vi har haft besök idag. Ja. Utav Fredrik. Den moderna verkstaden. Den moderna verkstaden. Som är en branschtidning. Exakt. För alla typer av verkstäder. Bilverkstäder heter det. Bilverkstäder. Alla, hur många nu varianter det finns? Det finns ju som vi och de andra. Ja, alltså... Nej, men... Det är så roligt också att han var ju upp på vårat så kallade begagnat lager. Mm. Det som även kallas för pappas kaoslager. Jag hoppas jag att han fick med sig någonting därifrån. Alltså pappa tog ju Fredrik och gick ut nu. Mm. Shit vad jag skakade på handen. Jag är ledsen allihopa. men det var ett kul besök tycker jag. Han var ju bilnörd själv. Så att då blir det ju gärna lite långa besök. Ja, för han kom 9 i morse och nu är klockan... Ja, hon är 1:30. Kvart i 2. Den är kvart i 2. Men han fick en kebabrulle också. Ja, det fick han faktiskt. Ja, så kul tyckte vi. Vad menar du? Så han ska vara nöjd tycker du? Men jag menar bara på kul. Så kul tyckte vi att det var. Ja, exakt. Mm. Ja, men det är lite spännande. Det är kul också att sådana branschtidningar kommer hit och gör lite... förhoppningsvis mer seriösa reportage. Mm. Exakt. Nej, men det är roligt att de intresserar sig vad vi gör. Eller så tror vi bara att de... Det kan ju vara så. Jag känner mig ibland lite i vägen. Tycker du att jag är i vägen? Nej. Gör du inte? Det stod jävligt bra där. Tack. Du har ju varit så himla duktig medan jag har varit borta, Emil. Jag vet inte hur många gånger jag har sagt det idag, men jag är så imponerad över att du har verkligen så här fyllt mina skor medan jag har varit borta. Mm. Vad är det man säger? Stora skor, mycket ansvar. Så man säger. Så är det. Så. Och många skor, då är det dubbelt så mycket ansvar. Ja,
Ja, för att sådär med stora skor kan inte jag leva upp till, men många skor kanske jag kan leva upp till, tänker jag då. Alltså, Steven springer runt. Ja, han springer runt. Så jävligt. Kommer PO också, pappa? Nu är det. Ja, kolla, här är de ju. Ja. Med kamera och hela. Här var Fredrik som vi pratade om precis. Ja, exakt. Pappa har ju ändå fått direktiv över vad man kan säga i en live och inte. Ja, han fick en sån här crash course i... Steven var ju specifikt in till han i fikarummet och sa, det här får du säga, det här får du inte säga. Mm. Ja. Den är ju här bredvid mig. Så om du kommer hit och pratar. Jag var rädd att mitt mummel inte skulle höra. Nej. Nej, jag sa bara det till honom att han måste tänka på vad han säger. Så sa jag bara. Vad håller du på med? Jag springer jättemycket runt. Och har vi frågan om vi får avslöja Jimmys bil? Om vi får avslöja Jimmys bil? Vi skulle ha varit och titta lite. Vi går och titta lite. Ja, följ med. Det är ju inte, det är inte super vanliga fälgar. Jo. Nej. Ja. Både ja, nej. Det liknar ju det äldre, men ändå är det modernare. Det är större än vanligt. Och lite bredare. Mm. Så, nej. Jag tycker om dem. Riktigt goda. Hur mycket, vad är det för stuk på bil du går på här? Ja. Bra fråga. I slutändan kommer man bli brant. Ja. Men så börjar samma färg kulör som nu, eller? Jag tror en bio går lite mot brunt. Ja. Men en solid? Ja, en solid kulör. Ja. Ja. Så, och svarta, men... nyproducerade EQ-djur. Ja, det blir inte bra. Jo, det blir det. Men vad är det för storlek? 17 fram och 18 bak. Mm. Och det måste vara något 7-8. 7 fram och 8 bak. Oj, hörde ni det där ögonmåttet? 7-8. Klockan. Så det är lite en ny bakaxel. Ny bakaxel. Och upphängning. Upphängning också ny och lite avbaksnö och sånt. Mm. Och det är nytt fram också, men i typ original. Motor då? Det kommer att bli skeva. Skeva och 700 låda. Skeva och 700. Ja. Kan de vara lite breda eller? Nej, det är bakaxeln som är lite bred. Det ska inte vara så där rolig, Nina. Det är så här, nej men det här blir väl bra. Han har ju tittat på hur alla de här andra grabbarna som är ute med sina V70s gör. Ja, men de ska sticka lite utanför, det är inga problem. Det blir ju korta bakaxeln bara. Mm. Ja. Lite så vi jobbar. Lite onödig grej, men så kan det bli. Kolla där då. Nu är det foto. Wow, det här är billigt. Ska du ta av dig tröjan också, farsan? Men du, tänk om du hade haft en järnströja på dig då? Det hade ju faktiskt varit klockrent. Men pappa är ju, vad var han var? Han var ju liksom bossens boss. Då behövde chefernas han chef. Chefernas chef. Senior. Mm. Ja. Jo. Ja, här. Mycket bra. Jag fick en jävla tråkig sticka fick jag. Nej, jag vet inte. Vi kan nog inte visa så här supermycket av den här Forden, tror jag. Då skär vi ju all. Då har de sett. All spänning. Måste byta vinkel. Vill ni att jag vänder på kameran så ser de bara mig? Ja, exakt. Det du går och tittar på helt enkelt. Men de ser bara dig. Exakt. Min obefintliga bränna vill alla ser. Ja, precis. Är det någon som ställer några frågor, Nina? Vi ska ju ha 6 bilar med oss. Det är en köping. 6 bilar. Tror du det? Det är du som har ritat montern. 5 bilar. Är det 5 bara nu? Mm. Ja, 6 bara ville vi. Ja, vi har sprutat lite. Nackdelen med att ha en sån här livesändning är ju att det ser ut som att vi inte gör någonting. Det var det jag kände mig lite så här. Fan, jag är svår att vara fast i vanligtvis. Mm. Det är en vanlig vlogg. Mm. Nu ska vi fan livesända. Mm.
Tror du Dennis har blivit mer bekväm om vi framför kameran? Nej, jag tror inte. Men jag tycker att vi ska absolut gå och fråga honom då. Mm. Jag tar med mig mitt kamerateam. Ja, gör det. Vi går och kollar med den. Ja, men vi tänker... Är det frågor här? Oj, vad sa du? Kul. Håller du bara... Nej, men alltså... kan de ställa lite frågor? Vi säger så här, ställ lite frågor. Aha, det har kommit någon fråga. Vilka fler än Fåden ska ni ta med er? Men tjenare folket, Mikael Lindborg. Tjena. Vilka fler än Fåden ska vi ta med till Elmia? Bilar. Ja, jag tror du menar vilka som ska med. Nej, men bilar. Det är MK1-an. Det är 34 Fåden. Det är 32 Fåden, pappas. Sen kommer vi ha med objektet. Gullving-objektet kommer jag med oss. Och din Oldsmobil. Min Olds. Det är väl de bilarna som ska med? Ja, men exakt. Nej, men vi har väl haft en till salubil med oss. Alltså, Ricky Göransson, äntligen fredag. Vi älskar fredagar. Vad sa du, Steven? Det är ju bara måndag och fredag på de här veckorna. Kan vi inte gå in i några andra veckor så vi får lite mer veckor i dagen? Kan vi inte snacka lite steppvän då? Steppvän? Steppvän. För där hade det ju hänt lite. Ja. Dennis. Mikael Lindborg, hur känns det att vara hemma i kylan då? Alltså det värsta var ju att... Alltså jag älskar ju mitt jobb. Jag tycker det är jätteskönt att vara hemma. Men ni har haft det jäkligt bra så jag har sett. Ja, det har vi. Ja, det har vi. Daniel Plan. Äntligen fredag och nytt avsnitt. Ja, titta. Välkommen Daniel. Nej, men steppvän, det är så roligt att jag börjar prata steppvän, men... Ja, men det går bra, det går strålande göra. Just nu har jag slarvat bort bromsljus. Jag har inget bromsljus på den. Och nu är jag under rattstången och letar. Och igår när vi gick hem, så sa jag till Emil att lös det här. Så sa jag. Och sen 10 minuter efteråt sa jag, du Emil, nu går vi hem. Så han kom precis in i, du kom precis in i det att se, men sen så. Det är min dotters julkalender. Det var ju också en liten upptäckt här i verkstaden, för det var ju 3 så här chokladkalendrar här. Äter inte Amy godis? Ja, nej, men vi har varit ute och provkört steppbanen. Vi har det mesta under kontroll. Den går sjukt bra. Den går jättebra. Så vi har bromsar, vi har satt i sätena nu. Instrumentering funkar. Så nu är det väl att koppla upp all belysning på den fram bak och sådär. Ja. Ja, för att det jag såg det var att det var 2 moderna stolar som satt där nu. Mm, precis. Och snurrstolar så att vi kan... har det som en husbil att vi snurrar runt det och ja, men den blir väldigt bra. Ja, för vi har ju en plan för den där dåligt ljud, Nina har för låg volym. Uh-huh. Ska jag vända på den här? Ja, den där ska du sätta på dig kanske. Ska jag sätta på mig den här? Ja, jag gör det. Okej, okay. Jättebra. Mer mickar. Fler mickar måste vi ha, absolut. Oj, jag håller på att krångla så mycket. Okej, nu är micken vänd emot mig. Så. Ja, men och sen så såg jag också att vi hade de där snurrplattorna hade vi tagit från Sittab, såg jag. Ja, men exakt. Det var ju grymt. Ja, och jag... Ja, just det, ni som tittar. Är det någon som ska på Elmia? Skönt, jag vet inte ens vad jag filmar på. Oj, vilken skillnad på ljudet. Tack, Daniel. Okej. Jag byter vinkel här. Vad heter det? Vilken är den häftigaste bilen ni byggt? Nu fick de se hela. Hela. Häftigaste bilen vi byggt. Robban, yes. Jag och sonen ska dit. Kul, Robban. Då kommer vi ses där. Det kommer att bli steppvärn. Häftigaste bilen vi byggt är steppvärnen, säger du.
Du älskar lite högre såna här offroad-bilar. Steven, den häftigaste bilen du har byggt? Men jag menar så, jäklar vad svårt. Limborg, klart man ska till Elmia. Erik Källström undrar vad Dennis ska äta till middag. Patrik, jag ska dit mina söner och vänner. Kul. Är det sant? Vad har Pontus sagt till Erik? Ska ni äta pizza? Erik Källström, Källman, Kjell... Vad sa jag för något nu då? Jag tyckte det var så himla känt. Rompan, pizza fredag. Fem rätter. Taskigt att prata om mat. Men skämtar du med mig? Pizza Pontus, för alla som inte är bekant med han, men det är han som har PZA i Falun. Och om man inte ätit där så bör man göra det. Men bara den här Elmia-vågen har lagt sig efter Elmia. Då ska vi dra igång. Lars From, självklart. PZA-träffen igen. Den ska vi brutal i vården. Bra, Lars. Vad sa du, Steven? PZA-träffen. Ja, alltså, i Falun. Exakt. Ja, ska vi göra det tillsammans med de som tittar? Ja, men jag skulle bara säga det nu när vi hade Pontus på tråden. Exakt. Onsdag vecka 30. Nej, när alla neröver i Sverige ska till Rättvik, då stannar till i Falun. Precis. Vi planerar ju faktiskt att ha ett event i Falun vid Falugruva där pizzerian håller till. Och det är ju onsdag vecka 30. Men först ska Dennis bli bjuden på en femrättersmiddag utav PZA och Pontus. Och tro inte att jag blev väldigt avundsjuk nu, för det... Ja, jag följer med. Haka för fan. Jag funderar själv på att bjuda in mig. Nej, jag skojar. Emil, du då? Femrättersmiddag. Alltså, det kanske är ett skönt... Vad gör du? Ja, just det. Var det mig? Ja, okej. Okay. Ja. Vill du berätta vad du har planerat för den? Den kommer vi då och bra, Marcus, hjälpa dig att få lite färg på. Mm. Så den blir grön istället för silver. Och sen sätta på lite färg. Så nu har köpt. Mm, du har köpt, men... Och jag vet, har däck tagit fram åt dig. Har du? Gaspedalen också. De kommer att göra lacken bara i innan. Det kommer bli jättebra. Tack. Vill du ha min hjälp? Ja. Bra. Tror ni att vi anstränger oss nu för den här liven? Nej, men alltså det är det jag sa. Att Max håller på och finjusterar skuffen med alla. Nej, men jag menar så här att vi är väldigt vänliga mot den. Jaha. Är vi det? Min pappa var väldigt vänlig mot den. Ja. Oh, nog har vi lite kamera, det har vi. Exakt. Men jag fick ju åka till Finland med Helrös. Så att det är skillnad på. Jag fick inte följa med till varken Finland eller till Norge, så att... Ja, men jag är inte bitter. Men jäklar vad kul vi hade. Jag ska. Ja, just det. Vi skulle kunna få börja med till Finland. Men när var det väntet till Norge vi ska då? En månad efter. Elmer. Nu kom jag på en sak. Vänta här. Tur man hör Steven the Boss ordentligt i alla fall. Ja, bra, Lars. Jag är ju den slöddrigaste. Säger man det har sin anledning. Det är för att Steven pratar mest otydligt och sluddrar. Men du, vad är det vi ska på? Max, du kanske behöver en sån här ljudgrej, så kanske du kan berätta om det här i Norge vi ska på. Nu är de trött på mig. Nej, men det är de inte, tror jag. Men tänker att vi kan berätta. Vi kan stå här båda två lite. Vi ska till Stjördalen. Det är ju bara 9 timmar härifrån. Mm, det är långt. Mm. Men Oslo här, då är det här uppe. Ja. Högre upp.
Nu hittar ni också. Så att, om det här är Norge. Ja, men vi kanske ska länka lite till den just för våra norska följare, tänker jag. För det hade ju varit svinkul att träffa på dem där. Ja. Men Emil... Nej, men där har vi också 200 kvadratmonter och ska fylla upp med bilar. Ja. Kommer han att låta illa? Men för att jag kom på en sak. Mm. De vill ju ha lite, kanske också info har jag kommit på nu att jag har fått ett mejl om. Vi skulle ju själva vilja veta vad vi ska dit med. Ja, först. Sen skulle vi kunna dela med oss av den informationen. Lite så jag också tänkte att... Nej då, men det blir väl ungefär samma upplägg skulle jag tro som Elmia. Mm. Men det väntet ser jag fram emot. Mm. Kul. Så där långt upp i Norge har jag aldrig varit. Inte och har jag varit där så vet jag i alla fall inte var jag har varit. Nej. Så att... Hej Björne! Stjördalen. Hallå på er igen. Ska du med till Norge eller? Ja. Ska du? Bjuder du på fem rätter? Va? Bjuder du på fem rätter? Inte du eller? Nej. En öl kanske du kan få. Tror du? Ja, precis. Vad jag minns utav Norge så har de inte så jättebra mat. Har de en bra öl också? Mm. Ja. Nej, men vad ska vi säga om det då? Vi vet ju inte så mycket om det. Nej. Evenemanget. Men jag och Steven träffade på dem när vi var i Oslo. Mm. Och då... Jag måste bara flika in med en fråga nu. Ja. Björne undrade hur det var med oss. Jo, det är bra. Tja, Marcus från Kronviket i Falun. Kul! Ja, exakt. Nej, men det är... Vi skulle vilja hinna med så jäkla mycket mer än vad vi hinner med just i tillfället. Robban säger att deras nationalrätt i Norge, tror jag han menar, är pizza. Yes. Är det så? Mm. Jag gillar det. Ja. Mm. Pizza är gott. Bra. Och dyrt i Norge. Ja, nej men precis, vi skulle ju ha, hur som helst, det vi vet ska med till Norge är ju Oldsmobilen. Så att vi kan väl ställa den där på 200 kvadratmonster själv. 200 på en bil eller? Ja. Vad tänker du då? Det blir inte det viktigt. Vi skulle kunna göra lite större sådana där flyers runt bilen. Lastbils flyers. Ja. Vad heter det? Men nej, men tanken är att vi ska åka dit med Scania. Ska ha en trailer och fylla den med massa. Exakt. Det roliga byggen som vi har byggt. Mm. Alltså, vi har ju någon bil i Norge som går i Norge och vi kanske kan låna in någon. Ja, norsk. Alltså jag gillar ju 55an som vi byggde till Svein. Ja, och den hade varit jävligt kul att få ställa ut där. Mm. Exakt. Nej, den kanske är där. Kan vi inte bara berätta att på den bilen så fick vi Kinder Customs Prize på Elmia? Ja, just det. Det är jag faktiskt väldigt stolt över. 2018. Precis före mig, ja. Ja. Ja, det var ju roligt. Vadå, vad ska jag ta med? Ja, att ni fick pris precis innan jag började. Sen var vi tvungna att köpa in pris för att få priser. Nu för tiden, då gör vi våra egna priser. Ja. Men du... Nej, men du är klart. Nej, Emil sa ju det att var Dennis käkar någonstans? Det var nog innestående på måndagar, var bestående crossfit. Va? Var det bestående crossfit på måndagar? Crossfit? Ja. Vet du vad crossfit är? Ja, vet du vart den ligger någonstans i Bålänge? Ja, det har jag ju lärt mig. Den har ju placerat jävligt dumt. Jag har fan ångest den där gången. Men vadå, kör du crossfit i Borlänge? Nej, det gör han inte. Men han äter snabbmat. Han äter snabbmat. Jaha. I Borlänge. Och delar typ parkering med crossfiten. Tycker jag. Ja, men jag minns inte det nu. Nej. Men det är det här som är problemet med mig och Snapchat. Ja. Allting försvinner och då glömmer jag bort det. Mm. Så vill ni berätta mig en hemlighet så skicka mig en snap. Då har jag ändå glömt bort den hemligheten. Bra. Så då kan jag inte sprida den vidare. Nej. Smart. Nej, men vad vill ni för evenemang sommar då? Jag skrev listan men den telefonen är upptagen. Mm, vi har ju
Jag vet inte hur vi ska göra med Öland. Nej, precis. Öland också. Så det är Nina och Steven i Säter som somnas över där, men träffade eran Benny och eran mamma. Och träffade några över det. Men kul Björn, du har träffat våran mamma. För det är typ det första som händer, va? Mm, exakt. Det är ju Elmia nu. Och sen Norge. Och sen är det Norge. Sen det första utomhusevenemanget, tror jag. Det är Öland. Det är Öland. Mm. Det är typ vecka 26. Det är tidigare än år 20. Det är första helgen i juni. Ja. Men vecka 29 då? Då skulle vi ha haft öppet hus här. Mm. I samband med Säterdagarna. Ja. Det skulle vara att. Det är många som har semester vecka 29 utav oss som jobbar här. Men jag försöker skicka alla på semester när vi inte är här. Men det är ju ingen som vill vara ledig. Nej. Exakt. Dennis, kommer du vilja vara ledig? Ja. Hade han ett liv alltså? Nu är jag klarare supernära. Att Dennis blir raggare. Va? Bil. Raggare? Länkebilsägare. Det är upp till din far. Ja, exakt. Nej, vänta nu. Vilken bil ska du köpa av pappa nu? Nej, du har gått bort för länge. Lite för länge. Jo, men Dennis har förhandlat en hel vecka. Så det kanske blir affär idag. Fredagsaffären? Mm. Får man höra vad du ska bli för raggare då? Ford-raggare? Du vet den där Gravedigger stod med. Hurra! Grave digger? Det stod en kaross på en traktorvagn. Mm. Såg du min helg? Ja! Nämen snälla! Den passar ju Dennis som handske i. Fast alltså, det ska ju också tilläggas att... Dennis passar som en handske. Ja, Dennis passar ju som en handske. Säger man så? Men vi kanske kan använda den här liven och gå ut med en sökesannons, för att jag vet inte, man kanske ska tänka så här, vad gillar brudarna för bilar? Eller? Det var bara jag som tyckte. Steppvän. Får man att bruda på steppvän? Nej, men håller bandet på mig då? Han håller på att köra ut min Porsche, för den ska han köra iväg. Mm. Men nu tror jag inte vi har tid på det här med. Nej, alltså för ni var jättedåliga på att jobba medan jag var här ute. Nej, men jag tror det. Vi sjunkar på och sen så tackar vi för den här liven. Vi tackar för att jag fick låna Max den här fredagen. Så försöker vi klippa ordning i vloggen nästa fredag. Mm. Så köttar vi på igen. Så jag får... Och en liten film på den här. Exakt. För det ligger i deadline att få en sista film. Näst sista film blir det. Näst sista film. Näst sista film på den här. Den sista filmen, då ska vi köra lite åkbilder och lite... Ja, det är ju hela lackeringen och alltihop. Exakt. Så att vi avvaktar väl lite då. Med live. Mm. Vi avvaktar med live, gör vi. Superbra. Alltså grejen är så här. Mm. Jag tänker ändå att det hade ju varit så här enkelt om vi hade haft fler mikrofoner. Mm. I så fall, så jag ska försöka hälsa Jimmy från Bjarne också, ska vi läsa. Ja. Men hade vi haft fler mikrofoner, då hade det här kunnat funka lite smidigare, tänker jag. Och vi måste få känna oss fram när det kommer till live vad som funkar. Men jag tänker så här. Det här är inte en jättedum grej om vi hade tänkt igenom det lite bättre. Planerat lite? Ja. Är vi bra på att planera? Bättre än nu. Nu var det ju klockan 1, sa vi att vi livesänder 1:30. Mm. Ja, jag tyckte det var alldeles utmärkt. Ja. Ja, men jag tänker mig, vi skulle ju ha filmat och redigerat en vlogg idag, men nu var det inte så. Nej, jag tycker det här var mycket roligare. Exakt. Det är väldigt spännande också att folk också skriver till oss. Exakt. Och de får ju svar. Här, att vi grundar lite på det här. Vi tar gärna emot lite i förslag eller lite åsikter om det här. Det är väl svårt att ju ha, men vi kanske ska köra kanske typ så här en gång i månaden istället för en vlogg kör vi en live eller något. Så alltså, ja, något men variera oss lite. Och sen så där vi också kan motta lite tips eller så här, om de har synpunkter och önskningar, så tänker jag också när. Mm. Alltså så här, jag tror ju att det kommer att bli fredag eftermiddag. För nu, du vet, alla som skriver, de börjar ju helgen med att kolla på Järvets avsnitt. Mm. Sätter sig i soffan, ta en liten öl, öppna chipspåsen, titta på vloggen. Och grejen är, jag tror att live innan, alltså varje fredag, egentligen skulle vi fan köpt live varje fredag härifrån fram till Elmia. Nej, men jag vet, men jag bara tänker högt. Kan vi inte bara spåna lite? Mm.
Ja. De får hjälpa oss att spåna lite, tror jag. Ja, men jag tror och det också. De kanske får hjälpa oss att övertyga Steven lite. Att du ska få mer datatid? Ja. Men det blir mindre datatid. No, no, no. En ny datakille. Ja, det skulle jag kunna få. En ny kamerakille. Ja, hörni, jag tänker så här. Vi säger tack. Nu vet inte jag hur jag slår av den här. Du kan ju stå kvar där ett tag. För ja, just det. Jag vet inte hur jag slår av. Ja, nu slutar vi att streama i alla fall. Hej då.